Jag jobbar här på universitetssjukhuset i Linköping på neurokirurgiska kliniken. Och här vårdar vi patienter som har en skallskada, eller skada hjärnan eller har fått ett trauma mot huvudet och även mot halsryggen. Och vi vårdar patienter både som kräver intensivvård, och kräver vanlig avdelningsvård och även sådana patienter som kommer in för planerad kirurgi. Så det är både akut verksamhet och planerad verksamhet. En vanlig dag här på neurokirurgen när man jobbar med intensivvårdspatienter är att man kommer på morgonen, läser in sig på de patienterna som finns på enheten och därefter så går jag till ett möte där jag får en rapport av läkaren som jobbat under natten. Vad har hänt det senaste dygnet sen jag var här senast? Sen därefter så går jag ner till enheten, till salarna och pratar med medarbetarna som finns där och lägger upp en plan när det passar för mig som fysioterapeut att komma och göra mina behandlingar med patienterna. För det ska ju dels passa in i patientens schema och övriga behandlingar som är för patienten under dagen. Det bästa med att jobba här på neurokirurgiska kliniken är att en stor variation bland patienterna, både i vilken ålder de har, vilken funktion de har och vilken diagnos de har. Och det gör ju att arbetet blir mer varierande för mig och det blir mer utmanande också där jag får tänka utifrån många olika aspekter. Sen så värdesätter jag väldigt mycket att när man jobbar inom slutenvården så har man också en väldigt stor frihet till att planera sin arbetsdag. Man är inte så låst till vissa tider och så, utan jag kan planera utifrån vad jag prioriterar är det viktigaste för patienterna. Från början så hade jag en tanke på att jag ville plugga på universitetet och då så läste jag igenom de här utbildningskatalogerna som man får hemskickat på den tiden. Och då fastnade jag för fysioterapeututbildningen för att jag har ett intresse av träning och jag tänkte att jag skulle vilja hjälpa individer som tränar och får skador och även en tanke att jag kanske kunde jobba med barn. Men sen när jag hade gått klart utbildningen så fick jag av en slump ett vikariat på neurokirurgiska kliniken och fick börja jobba på då intensivvårdsavdelningen här. Och intensivvård var något som jag från början sa under utbildningen att det kanske troligtvis inte är någonting för mig, något som jag inte vill jobba med. Men när jag väl hade jobbat här i bara några månader så insåg jag att det var något som passade mig väldigt bra. Då det är väldigt svårt sjuka patienter som ligger på den här enheten och man känner att man verkligen kan göra nytta för patienterna och man kan se en daglig effekt på de interventionerna och behandlingarna som man ger. Och sen så har man en väldigt nära tajt samarbete med övrig medicinsk personal som neurokirurger, narkosläkare, intensivsköterskor, undersköterskor och annan medicinsk personal, vilket gör att man också utvecklas i sin allmänna medicinska kompetens.